Hej allihopa, Chris här. Och idag vi vill vår hänsvisning för the Panthers mot Carolina Hurricanes eller Orkaner. Lag ledare för Florida, Jonathan Huberdeau, 28 punkt. Till mål och åt henne sist Orkaner Carolina Vince Trocheck och Dougie Hamilton. Andra plats är Florida med 34 punkt och Carolina är tredje plats med 33 punkt. Lag rekord. Florida Panthers säsongen är 15-4-4, hemma 7-3-3, bort 8-1-1, shootout. Ett två och senaste 10 matcherna 6-2-2. Carolina Hurricanes säsongen är 16-6-1. Hemma 7-1-1. Borta 9-5-0. Shootout 4-0. Senaste till match är 6-3-1. Min prediction är 5-3 Carolina. Sebastian Aho med 2 och Svechnikov med 3 mål för Carolina. För Florida, Jonathan Huberdeau, Alex Barkov och Vincent Trocheck. Så, det är allt. Tack så mycket. Och vi ses imorgon. Hej då!